Då säger vi hej då Cairns. Tyvärr ganska mulet väder, men så här har det varit på morgnarna i några dagar. Så att förhoppningsvis kommer solen alldeles strax. Och vi är på väg i den här muddrade rännan ut från Cairns och ska sen gå norrut längs med kusten och innanför Stora barriärrevet. Så är det, är det dagens lunch. Lunchen är serverad. Ja, trevligt, trevligt. Ja. Ja, då har vi lyckats ta oss till Low Island. Och så har vi fått tag i en boj, tack och lov. Och sen i träden ovanför så är det massor med duvor så det låter liksom hela tiden. Här är lilla museet. Vi går in och kika. Vad vi vet om fyren som vi snart kommer till så blev den byggd 1874. Men här var lite spännande. Här är ju hela barriärrevskartan. Inte hela men en bit av. Och då borde vi vara you are here. Det var bra att det stod. Ja. Och så planerar ju vi att gå upp till Lizard Island. Men det finns inte riktigt med, det är lite längre norrut. Ja, just det, sådana här känner vi igen från framförallt franska Polynesien. Har vi sett många sådana. Och kolla alla sorters flaskor som har blivit... landflutna. Nu har jag sett den där tandborsten och kapsyler. Ja, just det. Och glasbitar. Ja. Åh, kolla dykadräkterna. Ja, här är själva fyren då. Ja. Oj, det verkar som att någon bor där uppe. Jag klarar om att släppa upp in. Ja. Low Isle Lighthouse. Nu lägger vi ut kursen för Lizard Island. Klockan är 3 på eftermiddagen och vi har inte hissat storen, går för bara Genoa. Och det tar ju lite längre tid, men vi är väl kanske där om en 18 timmar kanske då. Om vi lägger på 3 timmar tycker du? Ja, det tror jag. Vi går lite saktare än vad vi gör. 5,5, 6,5, 7. Ja, men då slipper vi ju bängarna med storen. Ja, precis. Det blir bra. Inte behöva lyfta så tungt. Nej, just det. Och sen skulle det blåsa mer i natt sen, så ja, precis. Nu blåser. Då ska det ju upp åt en 12 sekund, ja, nu har vi väl 7-8, så att det blir nog rätt. Ja. Ja, klockan 7 på morgonen, vi har kommit till Lizard Island och det blåser kan man säga. Men inte så himla jätteroligt i alla fall. Jag tyckte det var lite charmigt med fågelbesök. Ja, vi har haft fågelbesök, ja. Ja, titta. En ny sanering. Nej, men titta vad de gjort i jollen. Och den här blåsten ska väl hålla i sig typ 5-6 dagar i alla fall. Så får vi se vad vi hittar på. Over and out för nu. Här är det inte så farligt blåsigt.
Men ute i båten så är det väldigt, kan man säga, blåsigt. Men det här var ju en väldigt intressant skylt. Recent crocodile sighting in this area. Man får inte ha hundar och elda och tälta och skjuta och fiska. Men det går bra att simma och promenera i förhållande till den andra skylten vi såg. Ja. Oj, vad fint det var här med sand och klipporna och allting. Ja, målet med dagens utflykt är ju att hitta en kulle. Ja. Vi får inte våran Iridium satellitgrunka att funka. Nej, det verkar vara dålig signalen där, trots antenn och grejer. Vi får se. Ja, vi ligger ju i och för sig nedanför höga berg. Jo, men ändå. Det borde ju funka, tycker jag. Ja. Men det är det vi ska kolla i alla fall. Så vi har den med i ryggsäcken. Så vi får se om vi får någon signal. Tillräcklig signal. Här har vi hittat lite underliga, lite lustiga frukter. Gula blommor. Men jag tror inte vi ska provsmaka dem just nu. Vi får se. Kommer upp på någon kulle? Fina revet att snorkla på, kanske, om man inte är rädd för krokodiler. Själva ankringen. Där längst ut ligger vi. Och någonstans på toppen är Sivert och kollar hur det går med våran satellitgrunka. Jag håller tummarna. Då har vi lämnat Lizard Island. Ja. Det har varit ganska blåsigt, kan man ju säga. Ja, det har ju blåst mellan 10 och 18 i en vecka. Mellan 12 och 18 i en vecka. Ja. Ja. Och det är fortfarande, de sista dagarna har ju dessutom varit ganska dåligt väder. Mulet och lite småregnigt och sådär. Skåligt. Ja. Men, I början var det ju fint, men väldigt, väldigt blåsigt. Ja, precis. Ja. Då har vi haft sjöläder väl lite, men blåst har det. Ja. Och hur har det gått med den här Iridium? Vi var ju uppe på något berg där och det funkar inte. Det är det senaste vi vet. Ja. Ja, precis. Sen har vi provat den precis varje dag i båten. Mm. Men den har inte funkat. Så fick vi låna en Iridium-apparat så vi stoppade i vårt simkort i och körde det. Och då funkar det ju. Ja. Och så satt vi tillbaka åren igen och det funkade inte. Så då trodde vi väl att den var men nu så fort jag kommer ut här lite på öppet vatten så funkar den ju. Ja, det verkar vara location. Ja, att den är en där och så. Precis. Så vi får se, vi måste prova den mer. Men just nu så, sista försöket så funkar den. Ja, nej, men vi får väl se. Vi ska testa den under färden uppåt mot Thirsty Island och se att det verkligen funkar och så. Ja. Såklart. Fast vi har ju fått, du har ju testat den idag och då funkar det. Ja. Men nu är vi på väg lite norrut, några timmar kvar. Vi ska till en liten pluttö bara, egentligen som ett stopp på vägen. Ja. Och på grund av krokodilrisk och annat tror jag inte vi kommer att gå i land. Nej, inget bad, ingen promenad. Nej. Ja, så är det med det. Ja.
tisdag morgon. Klockan är 6. Vi har långan väg att segla. Vi går upp i soluppgången. Är du pigg? Ja. Ja, men det är väl ganska bra. Ja. Fast det är skönt att vila på morgonen. Ja, men det var förvånansvärt stillsam ankring ändå. Det trodde jag inte igår kväll när vi gick och la oss. Nej, då rullar det, men då har vi lugnat ner sig vinden lite. Ja. Så nu är det riktigt skapligt. Ja. Ja, men då drar vi då vidare norrut. After 2 days in the desert sun, my skin began to turn red. After 3 days in the desert fun, I was looking at a river bed. And the story it told of a river that flowed made me sad to think it was dead. You see, I've been through the desert on a horse with no name. To be out of the rain in the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. Ja, det blev en dag med motorgång som vi inte hade planerat för riktigt. Det skulle ju komma lite lättare vindar, så vi gav oss iväg glada i hågen. Men hittills har det inte kommit någon vind och nu har vi gått för motor i 3 timmar. Då får vi se om det hinner komma något innan vi är framme. En märklig känsla att åka förbi här när man på sjökortet ser att det är fullt med stora rev och grund här under ytan, men att det är inget som syns. Och djupet är ju bara som mest 20 meter. Ja, nu kom det lite vind till slut. Och vi har Land Hoy där framme. En liten ö. Pelican Island. Vinden är lite mer ostlig än prognosen säger. Så att vi får väl se om det drar in lite där. Men dit ska vi i alla fall. Ser vi några... krokodilslides? Nej. Jag vet inte, det var jävla stora där. Jag har i alla fall tagit med mig en morakniv. Det är bra. Och du har lilla kniven, ja. Jag siktar på nosen eller ögat. Gud vad härligt att vara i land någonstans, ja. Sivert. Verkligen. Det känns jätteskönt. Ja. Fint det var här. Det kanske inte var världens vackraste ö här med det bruna, men med sanden och vattnet var det ju fint. Och så flyger strandskaten omkring och är liksom lite oroliga, så de har väl kanske ägg eller unga någonstans. Jo, men det där är ju något ringlande och så... Ja, stora. Ja. Ja. Jo, nej men så visst ser du. Absolut. Ja, nu går vi hem. Ja, men du. Ja. Då har vi varit en rask promenad tillbaka igen. Det där tog ju lite udden av det hela. Ja. Vi vill inte utmana ödet. Och bli krokodilkäk. Ja, men man vet inte, kanske var de allra största krokodilerna. Så. Nej, jag gissar på... Det är ändå 2 stycken. Jag gissar på 2 meter med tanke på hur det såg ut lite grann. Säkert ingen fara. Men... Nej. Ja, ja. Jag gick ju här och sa att man kanske till och med kan doppa sig. Ja. Det vill jag inte göra längre. Nu vill jag åka till båten. Utan att kliva i vattnet. Då är det här Morris Island. Inte så jätteskyddat, men ändå en ö att ligga ankrad bakom.
Det ser väldigt fint ut. Inte se krokodilslides i sanden. Inte härifrån i alla fall. Så vi får väl se om vi törs ta oss in eller om vi feger ur på det. Lite palmer och sand och... Det här blir väl bra för en liten promenad. Inte sköldpadda, nej. Ja. Fin liten ö ändå. Skönt att gå på land äntligen. Ja. Här verkar det vara sån här... skräpsamling. Det är i alla fall människor som har varit i land här. Och inga spår. Nej. Ja, bygghjälmar känner vi ju igen. Ja. Talbor. Ja. Titta vad skräp det var här. Safety. Operating instructions. Vad är det för något? Propan. Ja, det är nog gas i alla fall. Ja. Ja, en vinflaska. En tvål. En liten sån här brun medicinflaska. Och... Närmar vi oss Mount Adolphus Island. Och då har vi väl ungefär nattseglat en 200 distans ungefär. Så det har tagit 1,5 dygn kan vi säga. Och officiellt så har vi väl dessutom lämnat Stora Barriärrevets nationalpark. Så att nu är det inte så jättelångt kvar till Thursday Island där vi så småningom ska klarera ut. Men efter en nattsegling, även om den här har gått väldigt bra. Och vi har bara egentligen fräst fram. Så är det ju alltid skönt att komma fram. Och så ska vi äntligen få pusta ut efter den här etappen. Oh,